accepterat att vara lesbisk än bög? Nej. 2 i varje klass är homosexuella. Är det för många eller för få? Nej, jag tycker inte. Hur skulle du reagera om någon av dina närmsta berättat att han eller hon var homosexuell? Jag vet inte. Skulle du kunna erkänna om du själv är homosexuell? Det tror jag inte. Känner du någon nära som är homosexuell? Nej. Vad tror du är anledningen till att man blir homosexuell? Jag har inte någon kanske man känner för det. Tycker du att det är mer accepterat att vara lesbisk än bög? Nej. Eller, jag vet inte. Jag vet inte riktigt. Jag har faktiskt ingen aning. Nej, det tycker jag inte. Jag vet inte. Ja, det är mer så här slangord på bög och allting. Ja. I varje klass är homosexuell. Tycker du att det låter som att det är för många eller som att det är för lite? Jag tycker det låter ganska många. Jag tycker nog det är för få, för att det kan ju finnas de som inte vågar erkänna. Ja, nej. Nej, men man bestämmer själv vilken läggning man vill ha. Så det spelar absolut ingen roll. För få. Om någon av dina närmsta berättade att han eller hon var homosexuell? Jag skulle nog bli ganska chockad, men jag skulle nog acceptera. Ja, jag skulle bli lite förvånad, men alltså det är min egen svar. Men förvånad kanske? Ja, det skulle ta det okej. Jag skulle nog bli lite förvånad, men det hade inte orsakat någonting. Då skulle jag bli väldigt förvånad. Skulle du sluta vara med den, eller skulle du inte bry dig, eller? Nej, jag skulle inte sluta vara med den. Jag skulle acceptera den. Ja. Skulle du kunna erkänna om du själv var homosexuell? Med tiden. Nej, det tror jag inte. Nej. Ja. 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 Jag vet inte, kanske för mina närmsta. Känner du någon nära som är homosexuell? Ja. Nej, inte direkt nära, men jag vet ju. Ja. Några stycken. Nej. Vad tror du är anledningen till att man blir homosexuell? Ja, man blir väl kär i en annat kön. Jag vet inte. Jag tror inte det finns någon anledning man ändå bara skapat det. Antingen är man född så man är eller så... ja, hänt något under deras barndom. Jag vet inte. Det vet jag att man till exempel... ja, att man kanske gillar det motsatta könet kanske.